Signa ditt navn, gång hava ifrån, dödsmärke kvarja tro, signa ditt navn. Signa ditt navn, mig statur ferister, och det vunnen den korsstorer, signa ditt navn. Vi kvarja signing Herre, då virke fällor amen, en sin tid, signa vel Jesus är namn, signa ditt namn, signa vel Jesus är namn, signa ditt fyra bära namn. Signa ditt namn, Jesus för ner livet värld, vad det just så stort är värld, signa ditt namn. Signa ditt namn, vad du till livet värld, och det inte är fria sig, signa ditt namn. Livet börjar signing Herre, då virke fällor amen, en sin tid, Jesus är namn, signa ditt namn, signa Jesus är namn, signa ditt fyra bära namn. Du djävul tekur vi, då ers du mer vid liv, och djävul sanna vi, du djävul tekur vi, då ers du mer vid liv, och djävul sanna vi. Du djävul tekur vi, du djävul tekur vi, då ers du mer vid liv, och djävul sanna vi. Signa vel Jesus är namn, signa ditt namn, signa vel Jesus är namn, signa ditt fyra bära namn, signa vel Jesus är namn, signa ditt namn, signa vel Jesus är namn, signa ditt fyra bära namn. Så kommer versen ut Jakob. Bjersti og Andreas. Edit. Till öliga gott att höra Edvard era möte. Och jag är så glad för att ni era möte, inte bara Edvard. Ja, om du inte var i fyrlöte så välkommen. Om du inte var i fyrlöte så välkommen. Och Attor. nej, välkommen. Attor. Inte en central part av kristendom att vara gästablir. Attor. Sikkert. This guy. Det är sikkert. Ja. Bønnerommet til en åpe, og til om du fører ut antallet og så vender til venstre, så sørger det til glimmer, hornon og mega flott. Her nekplass her inne, så bare færre.
For all English speakers, there is translation. If you go outside in 2 back doors, between the doors outside, there is headphones. Yes, og jeg må tyvärr skuffa dig om Soringar som har tidsit han länga tegna norr om Suriafjör, men Nils Pauli og Andreas får ikke omsette något som helst, så Nils Pauli faktisk busy bare nu. Han gongt, han drog grikst, jeg vet ikke vi det er han faktisk færen at toja bøyblina fra Griskon til Suriamal. Det er fyrdigt. Og jeg har en ære joke. Jeg vet her en danskare som nok skal vinner ved mer, så tog jeg sier en joke. Så, också nu har vi långt sagt engst, Suriamal och förrest, så tar vi dansdagsne. Heter till Marcus. Hvordan får man en fisk at grine? Men putter den i kildevand. Derfor. Det er også seriøst, altså. Ja. Det er ikke mye skyld. Okay, det er faktisk mye skyld. Ja. Ja, skreien til vi har tverrvissporer, og vi har en svolsang. Fiskevissporeren er fra Atla Morsen. Og så kommer svolsangren fra Nomi Rajani Ferre. Og så er den siste vissporeren som er Naomi Jørgensen. Si. Så också jag att som man alltid gör och att borde görs kvant är att vi får abia och lägga löten i Herrans center. Gå färger, jag gärna komma fram för det där. Jag blir det valsikna allt det som förhänt i det. Ett årene som kommer fram, sankren och inte minst valsikna öll fältene som är i här. Ber tjadamon och eisen tjadamon som inte finner komma att tvärst tjadamon för vi gjør noen alt, så jeg tørst du er en trofaster herre. Han er bi for hjelp og forståelse av alt det som kommer fram. Og bi etter for hjelp av okken som vi får fram etter. Amen. Ja, og her var et ting, jeg glemte faktisk å ta det opp, men her er det falter til også som heter Parola, som ligger bant utenfor. Og jeg finner nå heiten om til at vi sitter for åtatt. Her får nekver tomer ståler i midten noen, så om tid tidser til høyre og venstre, om en tomer ståler i midten noen, så skal det ikke være her, så om de kunne sort scruncha sinter sammen, selv om det er nok så akkurat, så har det vært nok så godt til at så får jeg mer folk inn, til at her er nok så nekver folk langt nå, og det er godt for at onker bare mangler en stål her framme, og til og med skiter her at etla bare mangler en stål i røver. Ja. Det var det. Og så kommer Andrea og Sigurd opp. Her var et lydspill for Jakob. Så vi kommer ha ett spel för dig i kväll. Och spelet är ett välkänt spel. Det heter Öll som klassikeren. Yes. Och ja. Det kommer bara komma upp till som är sport om att spela vi kan. Ja, och hvis du inte känner spel... Woo! Okej, hvis du inte känner spelet, då är det flesta göra, men jag får komma också upp av skärmen, att det som först, kanske att det som har blå skäggkvar eller något. Och hvis det handlar om tickon, eller hvis det passar till tickon, så skulle det resa tickon upp, och så skulle det göra patch ner. Manglar en person, men... Heter en efterlysning efter Nathan. Och den kanske om en coachen efter Nathan Petersen. Efter Nathan. Ja, och så skulle det resta upp hvis det handlar om tickon, och så skulle det ta 4, 3, gita vad det är som den drar skärmen. Ja, men jag vill bo i ett Nathan. Varst du hur den klokaste personen i Bibeln är? Nej, för?
Abraham. He knows a lot. Okej, kanske att det som er kunde presentera sig med han. Vi tar Ja. bara Jetnar mot Junction. Och intervjuar sig det som att Jetnar är Bedre mamma är. Stäcka ligger här. Men Ja. okej, vi börjar hästarna. Så vär det. Här är Ja, så ska vi bara få det kom att finna jo. och presentera sig så han. Är det ja. Ja, Cecilia, hur ser det ut? Cecilia. Det känns bra. Det är en Harman. Ja. Jag är Cecilia. Hej. Ska se äta till hästarna här. Lika väl. Har tid ett jo. En bossara, if you will. Är ej så skott. Ej. Yes, ja kom. Du bara se på det. Och hästarna. Det var en passare. Ja. En vem man säger skulle säga back. Här är det. Ja, så kommer vi faktiskt bara börja. Och ska vi? Ja, alls just det för tid. Hey, I wear it proudly. Så yes. Allt är som och så skulle det bara resa dig om thai till relaterat lite. Ankruk Vuitton. Där är det kyrste. Skydar blås. Yeah! Det må minnas till bossaren. Vi ska se hej. Hon säger tjej. Hej. Du säger tjej. Okej. Vi kan stå och halta styra stilen. Ja, tack för. Ja, det var minus det bara. Det är brukt bossar. Minst det vi som inte brukar bossar. Mishar. Back. Mishar. Back. Bygga Arjun. Hej. Hej, jag kan se dig. Jag brukar bli. Nej. Det var sen där när vi Archer, det var ganska... Hej. På kanske. Skydar sockar va? Nej. Archer kanske ett gott på. Ja. Ja, back. Jag ska härifrån. Yeah. Back. Let's spela tillbaka. Hej. Estringar. Nej. Nej. Jo, okej. Ej, här var korser till. Har korser till. Att taspa köra. Hej. Ja. Jo, även. Ej, här var en bil. Yeah. Eller låt en bil. Oja bil. Att det är som eja bil. Hetta må du vita det. Ej, bygg havn. Höjvik. Bygg Höjvik. Fick vi höra ja.
Back. Under 20 år. Ej, ingen Achan. Achan, yngre enn Achan. Nei. Back. Smer och under 9. Nei. Back. Öt som ikke har kort. Ej, Back som är under 9. Kan German ta Till så här, till så här. Genga mina. Genga min namn, ja. Men lukka hugsa. Ja. Det gjørs mening at nøker sitta. Nøker. Kanske inte ett tema som sitter. Ej! Ja, jag kan se det. Okej. Ja, det ska se. Det är inte det. Jag ska se allt det som inte vill. Ej, blondiner. Ej, blondiner. Blondiner. Ja. Yes. Alltså vi må ta så mycket från det. Okej. Ja. Ej, Big Veronavik. Yeah. Vi kan ju. Ej! Sore. Back, det som äldre än 25. Nej. Jo. Back, det som äldre än 60. Ej, eller Furjo. Furjo. No. Ej, Trijo. Back. Ja. Ej, Miss Corey kanske. Jag också där. Jag sa också ja. Oj. Jag tror. Är det stolt av stanta eller inte? Spyrt hej, vet jag vad det säger. Ja, det ser nej. Jag följde det in i Ja, du är också. Kanske det in i korsförsökt. Back, det som haltar vi United. Kan jag säga? Nej, så är det fler. Så är det fler steg uppe. Ja, och var det inte. Nej. Jag vet inte vad jag säger. Ja, ej. Det är som att jag finner en båt. Back, det som är skörst. Yeah. Ja. Ej, allt det som är glad över det. Okej, kanske är det också vi alltså ting som det är ui nu eller Ja, sitter du? vet Check bara. Ja, det ska jag. Edla. Nej. Kan skulle du inte? Pratica som att du stay uppe. Ja. Är Sigrun att du bor stay uppe. och to. Och är Jo. Eisne? Blågrön Ja, Ejer. inte Silvia. Ja, kan säga. Blå Ejer. Yeah, jag kan det. Hey! Okej.
Vi må hitcha bättre. Vi må. Spela eller Sinja 4? Vad säger du? Spela Back, eller back. Det Sinja som 4? Sinja det spel. Nej. Men det är rätt lie. Ej. Spelar jag för det? Nej. Okej. Det är väl jag. Ja. Du häst där uppe. Jag är uppe. Och Cecilia. Och Herre. Och vi bor. Äldre än över det. Vad är? Så fjärde syster och kleina där. Har du vitt stäje? Nej. Okej, för huxa vi är från spela tonlek eller Sinja 4. Spela 4 i samkomne. Vad säger jag? Jag huxar vi är. Ej, allt det som skipa för ungdomsmöte. Rätt lie. Med tonlaga Loslo och ungdomsmöte. Back, back. Att spela tonlek till ungdomsmöte. Okej. Du säger det? Jag vet det så det. Jag vet. Samma, så det samma. Okej. Ja, jag säger det. Ja. Säg Johan. Ej. Jag ska kvar det. Det är först. Ja, jag fick. Spela 4 så in i samkommo. Levi, jag fick det. Okej. Halta vi ankon, nu är det halta vi ankon. Ja? Okej, jag kan ta det för väl. Det är så tjusigt. Ja, också Lee. Liverpool, hade Liverpool. Hade Liverpool. Nej. Halta vi United. Nej. Halta vi... Nej. Ja, okej. Cecilia, du borde finna där. Nog så kött. Ja. Det är inte på Ockom borde det finns då. Eller kanske inte, bara vita, det som känner Ockom. Ej, hava systen. Nice. Jag ser att stay uppe i Är du... isen. Jo, är du äldst? Nej. Titta just också på 3 år. Är du 20 år? Nej. Ej. Är det nej. Jo, bra. Jag skulle säga nej. Jo. Är det längre än Nej. nej. 20 år? Är du 5 år? Yeah! Ja. Gina Bokkurs, så kleina där. Okej, ja. Och jag ankar bunt någon, ej. Nej. Mishtar. Nej. Nej. Ej, sen krullut här. Nej. Ej, säger du mish Nej. Ja, jag nickar på fast med Mishtar. Ja. Så inte nu till först. Varsågod. Ej, ur. Kan jag ur? Det är faktiskt också nej. Ja. Det Är det också nätt? Ja. är också nej. Det är inte fast uppe. Hej, är det uppe? Nej, du är inte stay upp. Back, Nathan är stay upp. Ej, kan jag ur. Nej. Okej. Ja, ju. Kan jag först du? Gänga i kväll. Svarta boxon. Nej, också stanna. Läs okkur, kan jag först. Ja. Lärlingar. Back, back. Alltså lärare. Lärare. Du säger inte jo. Du vaglar jag säger ej. Okej. Okej, Nick. Ej, från halv. Nej. Var du jar? Jag mötte. Så ser ni. Tid hade stay uppe, men jag är sitt nere. Du är sitt nere.
Jag sitter ner. Vet att du stäger? Ja, men tid att stå upp. Men du är sitte? Okej, det kanske syns inte. Ska vi göra Q? Nej. Okej, pröva gitta den här för Arden. Ha? Gör Q då man låter. Okej. Akkurat. Hur är det ringt? Hur är du vits? Ja. Ja. Jag är inte bara i så som kan. Nej, jag är nog. T-shirt, nej. Hur startar det? Alltså, hade inte varit i omkring stan i år? Jag har 8 land i år. Jag vill uppsöj. Jag har Tofton. Oj, det är Philip. Nej. Tofton? Jag har Tofton. Nej. Back, att som gegen ner på. Nej, passar inte. Vad är uppe? Nej, jag känner inte upp med fejer uppe. Vad är så kul? Kvärt har jag hästet till Felix. Så jag hade onkel syster ner, är det inte? Jo. Ja. Jag tror Ja, syster. back. Alltså det han sent rätt namn. Back, som är Nilsen. Vad säger du? Nej. Back, Sonja Gunnar. Det går också att lära kväll till kväll. Ja, men jag känns som att lära kväll. Ja. Till lejarkväll till kväll. Ja, till lära kväll. Och vi får sikkert vara utlunche, men vi må upptulja. Att det är som alla morgonmöte. Så jag inte det. Ej. Ska se det? Allt det är som för morgonmöte mörker. Ja, men du måste se det shot där. Allt det som Atlas har morgonmöte. Oj, morgon ja. Allt det är som hade gått i kväll. Alla till dit. Vi tackar för Jakob. Och så kan tonläggaren nu bara komma ner igen. Vi får synja. Hej. Hej. Hello. Okej. Hej. Levi, kan ända i stövan? Vi bjöd sig vidare kurvan. Ja, så får det synja tvärsanger. Och vi kommer att höra vittnesbörd från Atla och sålsang från Nomi. Vi får synja Firm Foundation. Och det är det välkomna att resa till. Levi, kan så tändra sjåvarsbretter. Tack för det.
Gitarren. Kommer fra? Yes. Christ is my firm foundation, the rock on which I stand. When everything around me is shaking, I've never been more glad that I put my faith in Jesus. 'Cause He's never let me down. He's faithful through generations.
komme opp, så kan jeg bare minne dere om bønnerommet som åpen, og om tid har vi hållit tåsa vid akran, eller vi har bin fyra, eller bara sitter fria, så nødt høy til det, til opp i alt kvelden. Hallå. Alltså jag går in i det och sa hur är folk. Men det är nog inga. Jag heter Atle Mortensen. Jag är 18 år. Jag vill veta för en kväll att det är frälst. Tror inte mig själv men till jag är Guds för att han har gjort det för mig 2007. Att han döjer krossen om. Det att huxa om det så det är 25 000 skriftstöd som skriver om Jesus. 25 000. Men det är kvart 25, 12 som är Alexander the Great. Alltså det är så stora månader med för att säga han var till men Jesus var till. Det är ju själva mening. Ja. Jag har alltid tro kan man säga. Jag följde en tryggvand i hemma. Är faktiskt alla blessed kan man säga. Vi är virkelig goda familjer sammen med som alltid vill lära mig om Jesus. Jag alltid gick i Ebenezer. Så det är virkelig tacksam för det. Men jag också kommer några brott till dig. Så tänder vi Lukas 12, 11-12. Stendir. Men ta det leia til kom fram for synagogor og for ivervøldna og teir valgt i hava, styrer ta ikke fire kusse eller vi kvarjon til skulle verja til kom, eller hva det skulle sia. Til heller i anden skal i som stund læra til kom til som de skulle sia. Hadde virkelig ikke min liv. Jeg har ofta vært delt traktater ut, sort, jeg lydde bråd om hva man skal, at jeg står klar til å møte Jesus til dem, så en leierkvelde. Og det er utrolig hvordan jeg lærer. Det er utrolig hvordan kjøtt jeg klarer at svære spørninger noen og gjøre svær. Og jeg har selv også om det at det er utrolig at man blir virkelig altså man lærer så rann av tås om Jesus vi andre folk. Og jeg hadde virkelig rikke min løyve. Og jeg har ofte hukse om så det betyr nægge og om Jesus är värd mer om så är det så benchen om vi kan missa frälsna. Men så ständer det i Isaias 24, ja. Ständer Isaias 24, 14 till vi 18. Ständer Herren har svikit mig. Herren har glömt mig. Så säger man kvinna glömma bröstabadsut. Så hon miskunna inte livsfrukt syne. Och om så var att hon kunde glömt, glöm jag till inte. Hicku boar händer mina har vi rist till murartøyner mer alltid för eia. Bøttentøyner kommer rennande, tar som brote till nyer och lögte till i öje. Skulle færa fra til. Litt egin og hikk rundt det. De savnet seg öll somol. De koma til tøyen så satt som livet, sier Herren. Så skal tøyen lete til og de öll somol som prøyer og binda til om det som bror. At kjolt om, altså han teker døme som her, at kjolt om, husk at det er en mamma simpelthen gløymer sitt baden. Det hender ikke. Baden det er som det som man elsker, han vil dodja for baden, ja. Og det er simpelthen, og sier han visste nå, hun gløymer det, så gløymer jeg til ikke.
att han ska alltid vara tjat. Han ska alltid, själv om du får fra hon, så kan han alltid komma till tøyen. Det har virkelig ser med livet. Så jeg venter med lugga vi er ferdig til det. Så stender han alltid klar vi åpner armen. Alltid. Og jeg hadde det virkelig viktig som en sykvande. Eller hva det mester er at være kristen, eller, skal man si det, baptist, eller kyrkjefølg, eller hva man kallar seg. Til at jeg har ofte tåst av en egen vimmen som er, minst av for skolen, da sier jeg, jeg kom inn ved årene om Jesus, og så sier jeg med, ja, men jeg er kristen. Ok? Jeg faktisk legger ikke ui om du er kristen. Jeg legger ui om du kjenner Jesus. Det er så store moner jeg kallar seg kristnan. For meg er det året øylagt. Jeg kallar seg kristnan, eller baptist, eller kyrkjefølg. Hvis du får bänkar på alla hornar för Jon, jag ligger inte en gång till 55% som säger att det är enten baptist eller kyrkjefolk. Men jag måste säga att det är jävla lite som känner Jesus. Som att Jesus håller han till sig. Det är jävla stora moner att Jesus känner till en att du känner Jesus. Hvis jag till dömes drönar bara nu till Portugal säger vi tar väg Ronaldo bor. Jag säger vi tar jag känner Ronaldo. Hej slapp in. Nej. Det är inte. Ronaldo må komma ut och säga jag känner Atla. Det är monen. Det är virkelig viktigt att du kommer upp till himmels. Du kan inte säga ikke at jeg gjør det for det. Ikke at jeg gjør det for det, God. Det skal du ikke säga. Det er Jesus gjør alt for det. Han tog bråtet. Han døg for det. Han gjør det for det. Det er det som er så viktigt. Jeg har alltid i følgen til at vi kekser sånn. Vi søtter ikke at han gjør det. Det lukker mye at du gjør det. Jeg har alltid det som Bibelen og kristendommen gonger ut til han gjør det. Bibelen er ikke en religion. Det er en kærleksøve. Det er virkelig en kærleksøve om at livet er godt liv sammen med Jesus. Og hva skal jeg, hvis nu vil si at Gud ikke var til, er så takksom for at jeg faktisk kan si at jeg helt han var til. Til jeg er så gå en kærleksliv sammen med Jesus. Virkelig. Altså, helt sjukt. Jeg er sånn jeg mer glæver, og jeg er fri i salen til meg. Jeg synes ikke en av vågen for fremtiden. Det gjør det ikke åren at ikke, da årene ber jeg lese, så gjør det ikke til åren. Jeg så ikke en av fremtiden til den video. Og jeg kan si at da jeg til dømes var at jeg var leier av Sarepta-leve, og så min kjøle på, men jeg følte på at jeg må gjøre akkurat, jeg må skrive en bøn, jeg må ikke akkurat. Så jeg faktisk skriver en bøn til meg selv, og jeg rønner at jeg tar det dakkelig, og rønner at læren åttan at, og sen så at hjelp meg av god, med ligge med så sinta folk. Jeg har bruk for tunne styrke, til to gjørs med styrke. Til nøye meg ikke verdt, hjelp meg å stry i munnen. La luft være lunge munnen, etter mitt arbeid liv til jeg gjør. Min hjerte er tømt utan til, og god, min sal ligger i øyemørsene tosta etter til. Let meg komme til vatt løsens, så sal man ikke tosta langt. Jeg øktes til og i tøyen. Amen. Og det er virkelig, altså, for jeg skal akkurat til dem som skal på det stille akkurat, så sier jeg bønnen at jeg kan ikke klare næg utan Jesus. Jeg kan faktisk ikke klare næg. Altså, jeg er ikke klar å komme opp her og steg her utan Jesus. Og jeg halte det største vittnesborden, da man ser en nøylig tryggvande, hvordan livet brøytest. Virkelig. Og ja, jeg må si det som kjøtt av å gjøre. Jeg har lyst til å lære en som heter Paul Washer. Han var ordentlig sjukt hvordan vel han tog å ta seg. Og han kom i en som er ordentlig dent. Han sier, test yourselves. Om du som sitter her, om du ivast, om du er frelster, jeg har alltid det sin der, så ja, du kan godt si at bønene, Rombravet, tutsinutje, at du må gjøre det som har trust i hjertet, skal du være frelster. Det passer fullstendig perfekt skriva. Men folk glemmer veldig ofte og hjertan. Du må gjøre det og hjertan. Du skal mena det. Du skal vilja brøyta ditt liv. Det skal være nytt. Du skal endre nytt det. Du skal virkelig brøyta ditt liv og brøyta ditt selv. Og vende om. Det er det som er, altså, det skal ikke være sånn 360. Du skal skifta. Du skal ikke himme.
Till att vi ödlig född in i en heim, här som Adam och Eva har långt synta, och vi är av er mot förtäpning. Det är vi. Och det säger man nästan. Så jag är inte världen i det hon är, alltså, här är inte vån i världen. Jag ska få hjälp igen. Och sen där i Rom, första Korint. Första Korint 8 och så till ända kapitlet om ständer Mäter djever okkon jo ikkje vire fyrir gode. Vi standa ikkje fremre. Om vi eta og luka lute standa vid neka aftanfyr. Om vi ikkje eta. Så ikkje tå til at hetta fralsetikkara ver ikkje hinom veiko til avstøyt. Tui ser onker te som kunnskap hever sitte til bors og i avgående huset kommer ta ikkje samviska hansara og i veikur at få dyrve at eta medoffre. Og så gonger han av kunnskapet til innom. Hinn veik gonger til gruntar. Broren som Kristus deir fyrir. Ta i tid såleis synda mot brørennom og særa veik og samviska tarra synda tid mot Kristus. Om tui mætur er bror munum avstøyd, skal jeg og i allar æver ikkje eta kjød fyrir jeg skal ikkje være bror munum til avstøyd. Det som Paulus tåsar om her, det er faktisk det at ikkje være onker til avstøyd. Hva mest det? Det mest at jeg har ikke problem ved det første en øl. Men det er to gonger nere i bøynen, og du viser til sjølvan, for onker annan nøylig tryggvand, kan man si, eller en som ikke tror, og huksar brøytast, som ser til, så huksar han, så kan jeg strekka. Og han vet ikke at du sier, jeg får bare eit, som Paulus sier til, at du vet hva du gjørst, men han vet ikke at du først er bare eit. Han sier, så kan du strekka. Og så fer han. Så han fer. Så han sier her, at ta i tid såleis synda mot brødren, og særa veik og samvisk og tarra, synda tid mot Kristus. Hvis en nøylig tryggvande ser til, så sier han, det er lei, det kan gå ikke. Men det kan han ikke. Han får vekk fra Gud. Det er det som synden er ikke så god surnad. Det er det at du vil fra Gud. Du vil ikke, altså ikke frelst det langer, men du vil fra Gud. Du misser et forhold sammen med ham. Han er ikke her som synd er. Så det er virkelig viktig at tås om, og at ikke legge teater om seg og si at vi kunne ikke, så vil han ikke komme ned for å døme nærkene. Jeg har reisen selv strutt ved nekvån, og jeg får ikke komme til å døme nærkene. Men det er virkelig viktig at man tar seg sammen som en tryggvande, og man sier, altså, man må ikke stande for avstøy. For jeg selv sutt jonker nere i bøynen, som jeg vet er nere, altså, som er tryggvande, som sier seg om er tryggvande, så sier jeg, bra, færre. Så det første som jeg husker, selv jeg vet at han kanskje hever større seg selv, men jeg husker bare, han der. Så det er jo nekke vimmen som er som kanskje bare for hjem til noen, få sånne øl. Fint. Jeg har ikke noe problem mot det. Men selv at du viser det fremmefyr, det er nøylig tryggvande, så vet jeg det ikke. Da synes jeg bare, hatt det hvordan en tryggvande behandler seg. Det er to den eneste bøyblen nærkere for å åpne. To den eneste som, altså, hvis jeg, nå kan jeg ikke løye glæser, den eneste bøyblen kanskje som onker nærkere for å suttje. Jeg må vise meg selv, jeg må vete ljøs, jeg må skrine fremme for dem, som i Lukas 8, 16 sier. Ungen tendrar ljøs fjellet til under uilade, eller setet til under sång, men han setet til i ljøsa seg, for at de som innkommer kunne suttja ljøsa. Du ikke tendrar seg rinljøs og lagt under sångene. Det er ikke mening. Du klarer det fram, så folk kan suttja at du er hjemme. Om jeg vimmen har kommet, jeg har sagt, kom hjem til morgen, tar meg gengande, da suttja, Atle ser ut som bølla mist, så er han ikke hjemme. Så var jeg ikke, ok, så kommer det ikke inn. Eller så var det stongt der, ja. Det er det som er så viktig, det må være ljøs
det som man kallar sjön. Det var en vite, ja. Så folk kunne suttja, hei, vi hever sned ljós. Og jeg må si at det er så nekver som har brøtt seg sjåvan, og suttja, wow, det er godt ljós. Wow, jeg suttja vel at Jesus er brøtt livet sjåvan. Ja. Ja, jeg skal ikke være for lenge, men hatt det er virkelig det som jeg vil si, og jeg mener da, hvis nu jeg kunne simpelthen røpt inn i første eneste høtte og sagt hvordan skile du ikke at det er at Jesus er den rette veveren, jeg mener da. Og senest jeg har vært ganske ølenek, og jeg vil gjerne vite hva er den rette veveren, er det Buddha, er det Put, hva er den rette veveren, hvor sier man Jesus er rette veveren? Men til det Buddha sier at Jesus var en sånn god medver, han var øle en god messenger, ja? Mohammed sier at Jesus, han var profeter merker øle høgt ting. Det er merker mer som var ord direkte fra gode. Ok, hva sier Jesus? Veveren, sier Jesus. Sannheten og lov, vi har ikke kjempel ferdig, så har vi mer. Det er trygt. Og så, hvis jeg har sagt for dere om at jeg fann min bil oppi en fjallet, og jeg halte ånden gjør det. Han var bare, han var en skapning av naturen. Så dog det med å sagt, nei, alt du skrudd på ut. Han sier unga mening. Det er ikke unga mening. Det skal jeg helt enig ut i at altså, bilen er perfekt. Altså, han er gjørt ved metallet, og er glas, og her er Bluetooth, her er alt. Da. Så det gjør ikke mening. Ja? Ok, hikker det selv. Du som sitter, du skal unga du lata, du skal unga du få bensina, du får mat, men du skal ikke, du skal kanskje sove eisene, men du skal unga du er den perfekte skapning. Du skatter i myndgods. Så det som er hittet det er folk som er skapt av en mynd av god, hvordan god ser ut, hvordan god kan behandle, hvordan god kan brukes. Så vil han ikke, hvis du slasher omkring, det er ikke det som hånden er gjort for det. Hånden er virkelig gjort for det, at jeg kan faktisk altså prøve omkring, at jeg kan bruke den godt, jeg kan gjøre okst, jeg kan skape okst. Ja, det skal ikke være for det. Amen. Hej. Joey. Hej. Hej, jeg heter Naomi. Hej. Og jeg finner nok størst band ved meg der. vi får at synge tvær sanger for dere. Og jeg har ikke for å si noe først. Eller bare, jeg vet ikke, vi må lukke for Joey og alt, men jeg kan si at den første sangren heter Nøyen til ber. Jeg atler ikke å si noe av den første sangren. Men Hej. Hello. Yeah. Hej.
Det måtte visa tær Hva må vire vær Røyde mer at sauna sti Vinna mer ses vi tunna li I strøyde Tøy han gjen våg vær fyrir mer Har rødt i Ut møyna Bjergjen ei mot versk Men du nøye stersk Nitt du lest at struja ster Lyfte tøyt med ber Og med stave Oi, du svøyker med Takk det Vann og du Takk for det. Nu får jeg lykke å si akkurat. Neste sangren, han heter Just Haven't Seen It Yet. Og nu er vi nå snakket folk inn her. Og jeg råkner vi at vi ødel har akkurat tungt å bære. Eller negg råkner vi. Om det er sjuka, eller om det er... Jeg vet ikke. Det er akkurat. Og jeg gir det vi ødel... Eller, ok, jeg vet ikke. Jeg gir det negg har prøvd at be til god om akkurat. Be om brøyding og be. Og det er som til enda så blir man bare ytterligere god til at man får svære som man ikke. Og det synes jeg som sangen handler om at man skal bare ikke missa motet og ikke sort. Du vet ikke hva god altså har vi planlagt. Så han ser liksom de store myndene. Så det er bare en sånn oppmuntring at ikke sort missa motet over ytterligere god til at sort bare stål på han har alt under kontroll. Og
ja, det är faktiskt det. Ja, så vi är ja, vi får synja Just haven't seen it yet. Have you been praying and you still have no answers? Have you been pouring out your heart for so many years? Have you been hoping that things would have changed by now? Have you cried all the faith you have through so many tears? Don't forget the things that He has done before. And remember He can do it all once more. It's like the brightest sunrise waiting on the other side of the darkest night. Don't ever lose hope. Hold on and believe. Maybe you just haven't seen it. Just haven't seen it yet. You closer than you think you are. Only moments from the break of dawn. All His promises are just up ahead. Maybe you just haven't seen it. Just haven't seen it yet. Just haven't seen it yet. Maybe you just haven't seen it. He had the solution before you had the problem. He sees the best in you when you feel like your worst. So in the questioning, don't ever doubt His love for you. 'Cause it's only in His love that you find the breakthrough. Oh, it's like the brightest sunrise waiting on the other side of the darkest night. Don't ever lose hope. Hold on and believe. Maybe you just haven't seen it. Just haven't seen it yet. You're closer than you think you are. Only moments from the break of dawn. All His promises are just up ahead. Maybe you just haven't seen it. Just haven't seen it yet. Maybe you just haven't seen it. Just haven't seen it yet. Maybe you just haven't seen it. He is moving with a love so deep. Hallelujah for the victory. Good things are coming even when we can't see. We can't see, yeah, but we believe that He is moving with a love so deep. Hallelujah for the victory. Good things are coming even when we can't see. We can't see, yeah. Oh, it's like the brightest sunrise waiting on the other side of the darkest night. Hold on, just haven't seen it yet. Closer than you think you are. Only moments from the break of dawn. All His promises are just up ahead. Maybe you just haven't seen it. Just haven't seen it yet. Maybe you just haven't seen it. Just haven't seen it yet. Maybe you just haven't seen it. He is moving with a love so deep. Hallelujah for the victory. Good things are coming even when we can't see. We can't see, yeah, but we believe that He is moving with a love so deep. Hallelujah for the victory. Good things are coming even when we can't see. We can't see, yeah, but we believe that. I'll believe. Ja, tack för det.
Takk for det, Atle, og Naomi og band. Det var ordentlig godt. Vi kommer å synge en sang, og vi kommer å høre visspor fra Naomi. Ja, vi synger Utvinn Faun. Og det er velkommen å reise dere og synge vel vi. Geni oi, så har du kan finna mig.
det med väl? Okej. Och här. Ja. Ja, som sagt så är det Naomi. Och ja, jag ska bara vittna till att är frälst. Ja. Jag vet inte när det var frälst. Uppvuxen i en tryggvande hemme, och föräldrarna kommer tryggvande. Jag har alltid hört till och jag samkomma. Jag har flott nek runt. Mittlen Färjör, Danmark och ja, men vi har alltid prioriterat till att komma och möta sådana det och ja, jag har alltid tjockat allt mitt liv hörst evangeliet. Jag har hörst det ofta och ja, det har vi till att mynta med och till det som jag vill ge mig frälsna och ja. Jag också säga att dela ett som jag har vi är nog så upptäckt nu i senaste som några vers som stannar i Filipperbrevet 2-11. Vill jag läsa det? Samma sinnelag ver i tikkun som var i Kristus Jesus. Da han var øns og god, råkna han da ikke for ran av være javnlig til Guds. Nei, altså sjølven sies den undantøy, gjør det seg øns og tjenere, og var mennesken lyker. Og da han var sin fram som menneske, sette han seg sjølven lagt. Så han var løyen til deien, ja, krossdeien. Tog hever god øsne sett han ekvelig høgt, og giver honom navnet som iver øtla navnen for at navnet Jesus for at i navnet Jesus hvert knæ skal bøtja seg, tørra som i himmel tørra som i jørn og tørra som under jørn og hver tunga skal gjøtta at Jesus Kristus Herre, gode ferd til dord. Ja, hese versene, jeg heter Bråte, har vi hokset nok snakk om, og for noen nok så større glede i, så jeg synes ikke hvordan største at, jeg vet ikke, jeg hokset om hvordan største at, at Jesus han var javnlig til Guds. Han var øns og god. Og så mykje han seg så lagt at jeg ble menneske, men han blir ikke bare et menneske som sett høgt. Eller han det ikke bare til at han blir menneske til mykje det nok i forveien, men han står nye og hva stender, står fram som menneske. Da setter han seg lagt. Vi vet at han gikk mittelen alt det som ikke vil gjerne hva vi gjøre, og på at han ble han setter han seg selv lagt. Og han døde av krossen han, ble punter og spott over. Og det gjør han for meg. Det alltid ligger så rællig han ikke kærlighet ut i. Jeg har også
hendan sanchen är som man synker ja, tunna dord. Man synker av hånden och du skapte vars du särter att ja, ta fölkje, ta människorna som han skapte, ta var det som drip igen och ja, till ja, utrolig størst at huske om. Og også til at ja, at han kjenner meg. Han ja, vi stender at han vet hvordan jeg her er i høtten og naken. Det er nok så personligt. Men ja, Eisen jeg leser i Bibelen, så synes jeg så reelt enn jeg var stående at, ja, at jeg kan spekla meg i, ja, og det som stender, og jeg synes at, ja, han vet akkurat hva det stand jo i, og han vet at, ja, jeg som lukket som Israelsfolk glemte han ta det var i øyemørsene. Og ja, grenja jeg ta det ikke så igjen, virka. Og så prøysa jeg han ta så i økst under. At ja, at jeg glemte så reelja kjøtt. Og jeg synes det også i meg selv at ja, jeg kan reelja kjøtt gløyma ja, at ja, at God hever større døy, at han er i kontroll, og ja, jeg kan gløyma hver jeg er immun til God, eller slags, at ja, halda at det kan ha større eller at jeg kan være i kontroll av min egna løyve og bestemme hva skal hente. Men ja, det har vi ikke kontroll av. Og ja, ja, og sånn til at stender at vi skulle være som Jesus. Talte jeg sånn reelja ringt, og ångtene er sånn pynefullt. Man skal ja, velge okkurs til, okkurs fra, og ja, jeg velger sin egna vilja fra. Det kan være reelja ringt. Og jeg tror det ikke særlig vel. Ja, hvis jeg skal være ærlig. Men ja, selv om man kjenner meg og vet alt det er om meg, så ja, så døy han for meg, og ja, det kan jeg bare være glad og takksom for det. Og det det gjør meg så større glede at vite til at ja, at jeg elsker så høyt. Ja, jeg minns ikke ordentlig hvordan sangren begynner, men man synger God til nage, hun viser meg vire mot. Ja, det er en veldig god anmenning som jeg husker om, at ta i, ja, jeg husker at, ja, så husker jeg om mitt egna vire, og ja, ganske på en negativ måte, at jeg, ja, jeg ikke stod i hattar, og at jeg ikke er noe gøy. Så selv om jeg ikke stod alt så vel, og ikke klarer jeg å leve opp til, ja, akkurat standarder, så
ja, så ligger mitt vire ut til at ja, at Jesus støyer for meg, og ja, og hans er kærlighet for meg, at her ligger mitt vire. Ja, og det sørste som jeg vil nevne, det hesten sankren, her som jeg synes Jesus elsker til, til du har elsket meg først. Til hesten så sagt at ja, at jeg elsker Jesus, tror at han elsker meg først. Og ja, til tror at jeg vil ja, gjøre det godt. Og mer ja, jeg vet ikke. Det var etter at jeg som jeg har finnet. Ta løyde i havet. Ja. Ta det. Takk for vittnesbord, Naomi. Vi fra Sinjat Farsanger nå, Arjen Bjerste og Andreas kommer at enda. Og vi ber vi Sinja, han vil bære til. Og det er velkommen at reise deg og Sinja velby. God jeg kan løse Ikke fjaller og høgt Han jeg kan flyta Ikke møbler og høgt God jeg kan stilla Ikke sorger og djur Han jeg kan
för att synja sista sång som vi synja ikväll. Jag har Jesus och valt att fylja. Och det är en avgör som till kunna ta ikväll. Och till den alltså bästa avgören jag har till i min liv. Och jag kan bara vimmela till kunna att ta hese avgörna ikväll. Och det är för sent. Och om tid inte vet hur man gör eller har hållit ta sig jag kan onta så är bännare om mig en öppe och till det kom att färg in här liksom gärna vill jag ta sig till ikväll. Jag har Jesus som allt att fylla. Jag har Jesus som allt att fylla. Jag har Jesus som allt att fylla. I went to see, att ända kväll. Jo. Hatta var faktiskt där för kväll och vi må någon en år av att spela en ungdomssändning i Arren så har vi kört folk som inte så väl vi så det var faktiskt ordentligt dejligt att låsa det gå. Och Sean det allt gånger så tekniskt någon bassen som var för sin kaputt och det får så en gitarr isne. Så jag också det att tar som sitter tekniskt där skulle få en stor hand till att tidsbär bara. Så att det var alltså kat så nu alltså vi tar några lösningar alltså to Levi kanske morgon. Svära mer. I morgon. Ja. Faktiskt Arna där det sen faktiskt jag är det faktiskt secret knowledge men
I morgen klockan 5, det alltså klockan 16, ta det upp I hus. Åren möte hemma tja Eifen Olsen. Jag har ånga pejlingar och kan bor, så Timo faktiskt bara följa vi och sociala medier @unge Ebenezer på Instagram och Facebook. Subscribe och allt det där. Men I morgon tar vi det Astor Samuel Mikkelsen. Han kommer att han kommer att fixa sina sista tal I The Trio och det försöker salt kraft och så blir det cirka det samma som I det bara jag vet vanliga värster. Ja, öl. Faktiskt. Loki, that's very more legendary. Legendary. Okej. Ja. Ja. För det är som om så också jag kanske att se sin tur om fantastiska vitsporarna tja Atla och tja Naomi och så fantastiska sanger tja Naomi Gregersen och Naomi Rajani. Fantastiskt att höra och som att säga att vi har bruk för att göra 180 här I förrjun eller 360 men ja 180 och vända vi Gång du Notterberg du är det vinklar så där. Det gör jag. Betanker så sort. 360 det sort. Men kvalitet så kommer inte så vi får faktiskt be för kvalitet och så kommer kanske också skitne så Andreas ska jag ta det? Du take det. Det är det. Okej. Gå gott tack för att vi kunde mötas till Ebenezer och tack för att det är fantastiskt först när det kommer alla män till Hanar. Alla män stannar från I förrjun och kanske utomlands. Jag ber för att du signar resten av kvällen och natterna och morgondagen. Jag ber för allt det som har varit här uppe. Att du är i Chadamon och jag tack för att tid kom upp och jag tack god att han över hjälpt oss här till I förrjun och jag ber för att förgöra en 180 och skjuter vi och följer till och känner till och inte bara säga så vi är kristen. Amen. Nu såg vi så han så sanningen bönar I en uppe om de vilja det vet inte bara ge upp så om det här var nu är det så chanser tid om de vill ha så är det Roland du scoren I bönarummen här så det är gott få en fighta bön från det ska vara. Nu är det faktiskt en lösning till och smite parola I vet inte hur stund det är. Han ska. Det är flera dykon som och det som man kallar unks av vi parola för och som folk som eisen och nästan unks som till dömes har eisen vidare. Så om till vill jag parola jag vet inte om börjar 1 april minns mig rätt och till från 18 till 25. Ren Godsen till han som också 8 han ena sanchen som blev sunchen av Naomi. Nej det blir super god musikanter och eisen super skeg och han helt vi har uppe så till det bästa. Okej, men faktiskt to något annat så I hade kvällt det kommer inte. Så ser inte är det inte? Jag vet inte alltså nu kan inte buskar break så jag just a PowerPoint eller faktiskt upgraded jag kan inte buskar för ja. Vi säger tack för kvällt. Ja. Det gör vi. Men jag vet inte to alltså kvällt det liot. Faktiskt nej. Ska jag ska svära. Nej, du ska faktiskt stanna upp igen. Alltså
Det är så nu riggar det. Ja, jag tänkte ja. Kvältis liotid, kom nu. Sådan. Som du sucha så är Sigrun ivrig att finna ut vad det är Oscar. Alltså nå här. Det första jag har be Johan kom upp här och jag vill gärna be Anders Paul kom upp här. Tui att vi får faktiskt göra också med tona till oss ni runt där. Så jag vet inte om Johan och Anders Paul kommer lycka så kom upp här. Det är och tar två voicemänner i Ebenezer som man kan säga. Simer, Johan, kvärt tona till oss för naga. Ja, en 8 minuter framlå och tona till oss nej det var slapp av. Har stått tona till oss börjar vi ta repta för någon annan sjöne och det faktiskt man bara ta sig samman. Så ta sig samman och ofta så kommer det in andra ting och spårningar så gör. Orla stått lite. Jag ska få postfödelnes fuck någon här nere men ja. Titta så pröva så snart mitt något ett fruktkväll. Det var spännande. Är du sharp kväll? Nej, jag vet inte. Jo, bra. Jag kör det. Är du sharp kväll? Ja, kom. Ja. Nils Pauli han är super sharp. Så. Titt. Ni runt där. Nils Pauli Nonstein. Johan Petersen. Tar bara i färra att jag gör så mynda själver. Jag vet inte vitlöjt eller först. Ja, det är spukt så först. Alltså det är hamnade AI men alltså det är nog skott alltid. Så ja, om det har några andra livsspårningar på i röver. Icing om det är rikvande och det tycker vi då men på här och sorts nu nämnde med en annan som mycket sen också med modalisma. Om du vill redan spela till så är det bara spelat arbete tar vi det allt. Så annars så har vi ett one more thing. Obvious. Obvious en tradition sånt nu och hon vill gusher inte släppt. Första huset som vi har här hemma till Hadasso Christiansen i HB sidor att och det är Loar väge 12 och man får in 184. Minst jag skriva Loar väge alltså LAAR vävor. Tror att om du skriver Loar vid G så ända det stronton. Ja, det är ju galet att vara stronton spelar bara Filip Hansen alltså come on. Men ja, så Loar väver 8G. Det är cirka som man kommer här till. Pröv att läsa det av om inte så ja, harmligt. Nästa huset är hemma till Gabriello och Monica Lank. Det är att 3 bräckor 25. Och alltså som man kommer här till. Fun fact, 4 måste är gänga i mitten. Så de sitter bara i bilen och så gänga de i mitten så är parkeringsplats lötla. Ja, jag har alltid det. Tid har vi att göra nu. Eller hatta. Så tid väljer faktiskt om du vill snacka med Nils Paula och Johan om allt möjligt. Som du säger, här är då fralöjder årasmier vid Ötlo Mölion. Och annars så är det Åbyhus. Så jag också är lätt att vara. Och jag vet jag hade inte dräcka månader så jag syns jag för mäten läkare så helst. Så är det säkert. Vill du tagga det? Ja? Så vill du bara tagga en sång eller något? En svår sång? Ska vi bara tagga Borvers? Jag har till lägga in för ja. Edvard. Vill du synja Borvers? Ja.